Päivi Räsänen deltog i EU:s inrikesministrars möte i Luxemburg idag. Här behandlades flyktingfrågor och speciellt läget i Lampedusa och i Syrien. Räsänen hade läst om den 4-åriga syriska flickans öde och nu har hon bett inrikesministeriet att utreda fallet. Konventionen av barnets rättigheter är ganska stark. Och det är förstås också de finska myndigheter borde göra liksom det. Räsänen säger att flickans familj nu borde vända sig till FN:s flyktingorganisation UNHCR i Ryssland för att få hjälp. Det är möjligt också för Finland eller andra länder att ta så kallade nödflyktingar i vår kvoten om UNHCR rekommenderar dem. Så det är en laglig möjlighet. Statsminister Jyrki Katainen ville däremot inte ta ställning till fallet med den 4-åriga flickan idag. Han kunde inte heller säga om det faktum att det är frågan om ett barn borde beaktas i större grad. En osannut sanoa, että pitäisikö jotakin käytäntöä muuttaa. Mutta että tätä harkintaa meidän viranomaiset tekee. Men är tillämpningen av lagstiftningen för strikt och för restriktiv i Finland? No, jag tycker att förstås vi måste hela tiden, vi måste titta det igen om vi måste på något sätt ändra vår lagstiftning. Räsänen säger ändå att hon inte direkt kan ta ställning till ett enskilt fall eftersom det är våra myndigheter som fattar besluten. Och det här fallet har väckt en livlig diskussion på vår webb svenska.yle.fi. Läs mera där.